Jag heter Victoria. Jag går termin 6 på läkarprogrammet. PBL är väl grundstrukturen för studierna. Vi försöker att bygga lärandet på att hitta problem då, saker som ska lösas. Att själv... Det är ett sätt att själv reflektera över vad man inte kan och försöka åtgärda det själv. Lärarens uppgift i PBL. Det beror väl lite på vad vi är i för sammanhang. Om vi är i en föreläsningssal så förväntar jag mig att det är en föreläsare så som man lite förväntar sig att den ska berätta om ett ämne som den tycker är viktigt. Men jag förväntar mig inte längre att den ska ge mig exakt alla detaljer jag behöver. Handledare i vår basgrupp sitter med. På ett sätt med i samtalet, men på ett sätt inte heller riktigt med i samtalet. Det är inte handledaren som håller i agendan eller bestämmer vad vi ska prata om. Men är som en trygghet och ett stöd. Rent kunskapsmässigt så sitter de mest tysta. Jag tror det är frustrerande för dem, särskilt första terminerna, när vi säger så mycket saker som är helt fel, liksom, vet man nu. Och alla försöker reda ut de mest enkla sakerna, men som är jättesvåra för oss då. Och det ska vara så. Handledaren ska inte stoppa och bara, nej, det här är rätt. Liksom. Vi ska hitta det själva. Det var frustrerande och lite obekvämt att handledaren... liksom inte svarade rakt på frågan. Utan bollade över det tillbaka till oss. Ja, men vi kan ju inte. Du jobbar ju med det här. Vad är svaret? Men så insåg man ju sagt att men det är så vi jobbar här nu. Att okej, är det någon av oss i gruppen som kan svaret? Nej, men då tar vi reda på det till nästa gång. Då är det någonting vi behöver lära oss. Man får bygga på det på sin egna nivå. Istället för att få någon annans svar. Få någon annans redan byggda hus. Ja, men den kommer jag glömma bort imorgon. Jag behöver bygga det från där jag är. Liksom, kloss för kloss. I början kan jag tänka mig att, eller vet jag att studenter har lite större behov av hjälp. Så där kanske jag är lite mer stöttande och ger svar. Medan i högre terminer så har de samlat på sig en hel del. Plus att de ska ha förberett sig och kan det här redan ganska mycket. Och där är jag lite mer tillbakadragen. Och förväntar mig att studenten tar ett större ansvar. Och jag fyller i där det behövs. Så att det är egentligen lite olika etapper, tänker jag. Men det viktiga är att hitta studentens, liksom, vad de har gjort och varför de har gjort på det sättet. Och kunna ta vid därifrån. Det är jätteviktigt så man inte bara säger nej, det där är fel, så här ska man göra. Det är lite allergisk mot. Det är jätteviktigt att utmana studenter och stödja dem för att de själva ska lära sig. Och där i tycker jag... Det finns två viktiga ingredienser som är kanske mitt signum, jag vet inte. Jag tycker engagemang. Att vara engagerad och visa på att det här är roligt och att man bryr sig om studenters lärande eller är intresserad av det. Jag tror det smittar av sig så att man blir nyfiken själv. Det andra ingrediensen är just nyfikenhet från läraren. Att vara nyfiken på vad har studenten lärt sig. Hur kom de dit? Vad har de gjort? Och peppa och motivera. Jag tror egentligen jag hade kunnat lära mig de teoretiska grejerna på många olika
typer av sätt. PBL är ett sätt jag kan ta mig igenom läkarprogrammet. Men jag är nog mest tacksam för PBL just fokus på att jobba i kliniken som läkare. Jag tror jag kommer ha nytta av det. Den här fjärde principen fokuserar på att lärarens huvudsakliga uppgift är att stödja och utmana studenters lärande. Det innebär framförallt att vi ställer många frågor till studenter för att ni ska reflektera och fördjupa den kunskap ni har samt det ni vill veta något om. Snarare än att vi bara ger er svar som ni varken har bett om eller vet vad ni ska ha till. Vilket Victoria också pratar om. Ni är er egen främsta resurs. Tanken bakom att ställa framförallt pedagogiska frågor är att stödja er i att bearbeta informationen ni har läst ordentligt och med ett kritiskt förhållningssätt, så att ni förstår ämnet på djupet och kan se det ur flera infallsvinklar. Det innebär också att ni ges möjligheten att träna på att sätta ord på er kunskap, att konkretisera den och känna att det är ni som äger den, inte vi som lärare. Samtidigt finns vi där, i bakgrunden, med koll så att ni inte tar för stora avsteg från det ni behöver lära er. Thank you.